Hej och välkomna till en ny film på vår kanal som heter Livet i bubblan. Och vad betyder det på engelska? Jo, det kan man läsa här nere, för nu tänkte vi översätta den här filmen till engelska undertexter. För att den förra filmen som handlade om våran bil när vi var och hämtade en ny, den hade ganska många tittare faktiskt utanför Sverige, så vi tänkte serva dem lite så man kan följa upp här. Och vi såg också då att det var väldigt många som tittade på den filmen som inte prenumererar på vår kanal, så att det skulle vi gärna uppskatta om ni gör också. Och i den här filmen tänkte vi sammanfatta våra 150 ungefär första mil i Affinityn här. Den sista veckan på vår semester när vi äntligen fick våran bil. Så vi tänkte dra lite plus och minus som vi har sett redan nu. Men vi tänkte börja med att visa er vart vi har varit och vad var vi? Vi har varit i ett blött Gränna, ännu blötare Ullared och till sist så hittar vi solen i Lysekil. Precis. Så vi tar och kika på det först. Ja, det var måndag. En vecka kvar på semestern. Så utanför hamnkrogen i Grännahamn. Det var ett jäkla väder här igår kväll och i natt. Det kändes som bilen var på blåsa omkull. Ja, det är något bättre idag, men jag vet inte vart man ska åka för att leta solen. För då får vi regnväder med oss, eller hur? Ja, det verkar så. Det är ett rökeri också. Man kan köpa en ny rökt fisk. Som tydligen kommer att få nya ägare, så det är nog stängt nu, ser det ut som. Jag ser skylten där. Här är rökeri och ny rökt fisk. Rökning förbjudet, tack. Ja, precis. Här står rökeri och här står rökning förbjuden på skylten. Ja. Inte undra på att de får byta ägare. Det blir ingenting rökt där. Nej. Det är ju fint här nere i hamnen. Och så har man Visingsö där på andra sidan. Som vi hade planerat att åka ut till faktiskt. Men som vi hade ser ut nu så tar vi nog bara en liten promenad här innan vi åker vidare. Ja, där uppe är någonstans är ställplatsen där vi har stått i natt. Ska vi ta vägen nu? Ja, vi höll på att prata om att vi skulle kolla där vid Gränna golfklubb. Kanske spela golf. Vi ser hur banan är, kanske är dränkt av vatten. Ja, det är lite uppehåll nu. Ja, annars så kanske tillbaka hit och ta färjan nu till Visingsö och cykla lite grann. Måste passa på att göra någonting innan det börjar regna igen. Vi har ju några timmar. Precis, vi har ett regnfönster här nu. Eller uppehållsregn på fönster. Ja, vi får se vad som händer. Men god morgon! Vi hamnar här på Vadstena golfklubb. Gjorde vi inte alls, nu ljög jag, där var vi förr. Det här är Gränna golfklubb. Vi står här på deras uppställningsplats här för husvagnar och husbilar. Alldeles bredvid driving rangen här, men jag har inte hört några bollar här i bilen eller så, och inte i huvudet heller när vi satt här igår kväll. Ja. Vi spelade en runda här igår när det var uppehåll. Det blåste väldigt, det gör det nu också. Det kanske hörs, fast jag har vindmuffen på här. Det är fortfarande uppehåll, det har varit bedrövligt den här sista semesterveckan hittills. Men vi klarade igår i alla fall när vi golfade. Men blåste mycket, jobbigt att gå.
Och innan vi åker vidare är det dags för vår obligatoriska polaroidbild som vi tar med den här Polaroid Go-kameran. Och skriver vart vi har varit någonstans. Tidigare i den gamla bilen så hade vi 2 whiteboards, svarta whiteboards som vi satte upp dem på. Nu i den här bilen har vi satt dem här ovanför dörren. Vi får väl se hur mycket vi hinner fylla på med här i år. Jag passar på också att berätta lite mer om bilen. Här under alla våra kastruller och så finns Bodelsbatteriet som ser ut så här. Vi uppgraderade till ett litium när vi bestämde oss för att vi skulle ha den i bilen. Ett 165 amperes med värme. Det värms upp så man kan ladda det när det är kallt ute också. Då är det värmeslingen som värmer upp batteriet innan det börjar ladda. Det är också BMS här och Bluetooth som man kan se från sin app. Status på batteriet och så. Jag kan lägga in en bild på den också, appen, hur den ser ut. Det vi också beställde installerat med bilen, det var ju solpanel. Tyvärr kan jag inte visa er elskåpet här bak i bagagen nu för det är massa golfbaggar i vägen där. Men till det också så är det en Victron regulator som också har en app för er som är prylgalna som mig. Som jag också kan visa här hur den ser ut. Där man kan följa hur mycket det laddar. Från solen. Dessa dagar är det inte så mycket direkt. Men vi räknar ju med det stora batteri och med solpanel att vi ska klara oss rätt bra på sommaren. Det är också laddbooster, DC-DC-konverter som standard på den här bilen. Det kanske är på de flesta nya nu, det hade vi inte på den gamla. Men man kan ju se här på batteriappen i alla fall att startar bilen så skjuter det på rätt bra från generatorn. Så att det ska inte vara något problem, det ska ladda bra när man kör. Och om vi ändå pratar appar då så kan vi titta på den här nya Truma X-panelen också. Jag tycker den är väldigt enkel och intuitiv, rumsklimat, varmvatten och så vidare. Annars funkar det som den gamla. Man kan välja uppvärmning eller ventilation, eldrift och så vidare. Jag har ingen eldrift. Så då blir det ett gas till och så vidare. Och likaså med varmvatten. Tillkoppling 60 grader. Vi väljer gas. Eldrift av så. Och likaså appen. Kan jag visa här. Den fungerar på samma sätt. Jag var inne och tittade på Trumas hemsida och såg också att de jobbar på en fjärrstyrning av den här. Och den här panelen tror jag bara installeras, om jag läste rätt där också, på nya bilar. Så jag tror det blir svårt att byta ut den gamla till den här. Det behöver man väl inte heller. Så. Men det är lite roligt med nya grejer. God morgon, eller vad man ska säga. Nu står vi på Ullared. Och sist så var vi i Gränna och spelade golf. Och sen så tänkte vi att vi skulle styra färden mot västkusten. Och så tänkte vi stannar till på Ullared när vi åker igenom där. För ingen av oss har någonsin varit här. Och vi tog en ställplats där borta. Nu ska vi se här. Här stod vi.
natten till onsdag. Och så tänkte vi att vi skulle shoppa lite grann och så skulle vi åka vidare sen. Men det visade sig att Ullared, det var ju i toppen på regntätaste Och nu börjar stället. det igen. Och nu börjar det regna. Så vi tänkte att vi stannar en natt till. Så vi bytte sida. Där vi stod första natten, då var det ju 100 kronor utan el och här är det 190 kronor med el. Så vi tänkte att vi kan lika gärna stanna då när det är billig ställplats och ja, de gjorde ju varningar, det är ju, ja men det vet ju alla, den där ökände Hans. Det är ju avstängda vägar, översvämningar, så vi tänkte att det är lika bra att vi står här och inte ut på vägarna i alla fall. Och kanske kommer till västkusten och hittar en dyrare ställplats. Så vi stod här en natt till. Men nu ska det inte regna något mer. Men nu regnar det. Men nu åker vi i alla fall till västkusten. Någonstans. Vi provar, får se vart vi hamnar innan vi åker hem och börjar jobba på måndag. Ja, så är det. Jag tänkte säga något mer då? Nej, jag tror inte det. Nej. Nu kör vi, nu åker vi. Ja. Bort från det här Bra. stället. Lämna molnen i backspegeln. Åker mot sol. Ja, vi hamnar nu. Vi är alltså i Lysekil. Och det var här som det såg ut att finnas störst chans till sol. Så nu är det bara att hoppas att det finns en plats här också. Det är klart det finns. Då var första parkett här. Holy shit. Och sol. Inte ett regnmoln faktiskt. Sol. Ja. Hav. Plats. Sol och hav. Härligt. Ja, vi får njuta någon dag hoppas jag. Vad hette det här? Valbodalens småbåtshamn va? Ja, Tror jag. Ja, vart är vi? Valbodalens husbilsparkering. Ja, småbåtshamn var det. Precis. Nice. Nu kanske man kan få en bira eller en mojito. eller något. Du får ingen bira. Nej. Nej, vi har ingen. Men en mojito i solen. Yes. Ja, nu står vi alltså i Valbodalens småbåtshamn här i Lysekil. Vi hittade äntligen lite sol igår och det var lite sol i morse också så jag står kvar. Nu är vi sist och där. Blåser lite men det regnar inte i alla fall. Det är positivt. Och vad har vi här då? Vad kostar den eller? 260 kronor. 260 riksdaler kostar det. Förbokningsbart. Det är förbokningsbart, ja. Det finns el här. Till platserna tror jag var 57 platser ungefär. Och 1,5 kilometer cykeltur ungefär in till stan här. Vi tog en sväng i morse. Och här finns också dusch och toalett så man får en kod när man har betalat. Lite disk här. Så, och toaletter här. Och latrintömning har vi här. Och man kan lämna panter också. Så ser det ut. Det finns också en trätrottoar som jag tror går ända in till hamnen i Lysekil. Härifrån, men vi var lite sugna att testa de här klipporna här uppe. Om det kan få någon utsikt och kanske filma lite därifrån. Vi får se om vi tar oss upp.
Ja, då har vi bestigit toppen här. Har du någon flagga med det? Nej. Nej. Skulle jag haft. Det var lite flåsigt. Ja, det var det. Men fin utsikt. Ja, nu närmar vi oss stan här. Hur långt var det? Ja, nu har jag gått 2 kilometer. 2 kilometer på Västerhavspromenaden tror jag kallas. Mm. Den här trottoaren som de har byggt. Lite mat på det här. Man måste ju äta räkor när man är här. Du, räkmacka. Absolut. Smakar det bra? Jättebra. Samma. Nu har jag ätit upp och knallar väl hemåt. Vi ses imorgon. Hej då. Ja, då har vi kört 150 mil då och vi kan väl sammanfatta lite av vad vi känner redan nu för bilen. Det känns vi är stort nöjda kan man väl säga, eller hur? Ja, absolut. Om man börjar med bildelen då så den är ju fantastisk att köra den här bilen i jämförelse med våran gamla. Underbar automatisk växellåda som det är och hela förarmiljön känns ju mycket, mycket mer modernare. Vi har ju också, tycker jag, fått en mycket lägre bränsleförbrukning än vad vi hade i den andra. Den fick vi kämpa för att få ner under 1 liter milen. Nu låg vi faktiskt på ungefär, jag har för mig 0,91 om jag inte ljuger nu. Jag kan lägga in en bild på det vi tog på förbrukningen. De senaste 10 milen då vi har kört. Och kör man på mindre vägar och kan använda ekoläge här på växellådan så kan man komma ännu billigare undan. Jag tror faktiskt var nere på en 0,77 någonting. Ja, lägger in en bild på det också här. Så att det känns som man kan köra bra mycket snårare med den här bilen. En negativ sak som vi har råkat ut för nu då, det är ju att vi kan faktiskt inte låsa upp skjutdörren här till bodelen med centrallåse. Den låser jättebra men det går inte att låsa upp så man får ta sig in från passagerarsidan. Eller passagerardörren då och öppna inifrån här i skjutdörren. Det är naturligtvis en garantisak för Fiat men ändå lite irriterande på en splitny bil. Det är ju just när man har låst med centrallåset också. Annars så går det ju bra att öppna. Precis. Ja, när man väl har låst upp så kommer man ut och in. Men låser med centrallåset och försöker låsa upp så funkar inte det. Fotstödet. Det är positivt. För den är manuell nu. Yes. Så nu trycker man på en knapp där för att trycka ut den och trycka in den. Vi har ju, tidigare har det ju varit att det har varit automatiskt. Så att så fort man har stängt skjutdörrarna så har den åkt in och när man öppnar så har den åkt ut. Och det har vi förstått inte har varit så populärt bland andra Affinity-ägare. De har gjort lite egna lösningar och så. Men det har de uppdaterat med nu. Så det tycker vi är toppen. Däremot är den automatisk när du startar bilen så åker den in. Det är bra. Sen har vi bordet här som jag tycker är jättebra. Och det är ju att det finns ett fack och att man har den i uppfyllt läge när man kör. Precis. Vilket också är bra säkerhetsmässigt känner jag. Eller du också tror jag. Den är lätt sen att montera dit och just när det är i uppfyllt läge om man har några passagerare med så blir ju det också väldigt rymligt med ben och så. Det är inte alls trångt. Och sen kan man också skjuta det här bordet fram och tillbaka när man har det i uppfyllt läge eller när man har monterat
dit ändå. Så Precis. att det är inte alls trångt för den som sitter i soffan. Man tar sig in och ut utan problem. Sen har vi ju köket, är ju inte placerat som på andra vanliga plåtisar, om man kan säga så. Utan det är ju det här L-formade. Och det var ju också det som gjorde att vi föll för den här. Och det är ju fortfarande det som gör att jag gillar den så himla mycket. Det blir rymligt. Det finns en arbetsyta, det är 2 brännare, men det gör det på de flesta plåtsarna, eller alla plåtsarna. Men det är nära till. När jag står där så har jag, ja du också, det är som vi har möblerat nu, så har vi muggar där uppe och sen så är det kryddskåp. Och sen så är det bara att sträcka sig efter tallrikar, kastruller, besticklådan. Alltså man har allting inom närheten. Och så har vi ju en extra avlastningshylla också här alldeles precis vid dörren där det brukar vara kök vid de vanliga plåtsarna. Så att vi har mycket bättre avstängningsytor och så. Mycket rymligare, mycket bättre än vad vi hade i våran tidigare vanliga husbil. Ja, så det är plus. Sen har vi sängen. Och den har ju man reagerat på. Den är 1,29 bred. Så den tycker man, ja men den är ju smal. Men den är inte smal. Den är inte 30 centimeter kortare, eller smalare än vad vi har hemma. Ja, men det är inte det som är problemet med den här sängen, tycker jag. Nej. Det har vi inte upplevt. Däremot så tycker jag att madrassen lämnar mycket i övrigt jag önskar. Den är inte bra. Nej, den är 10 centimeter. Ja, precis. Vanlig skummadrass så. Ja. Sen är ju den här sängen också skjutbar så att man kan fälla upp ryggstödet. Så jag kan anta bara att det är därför man har gjort madrassen ganska tunn också. För att man ska kunna fälla upp ryggen på sängen. Men det måste vi göra någon lösning med en annan madrass eller en tjockare bäddmadrass och så. För man slår igenom helt enkelt och man vaknar ont i ryggen. Så att det är naturligtvis individuellt, men så tycker jag i alla fall. Precis. Och då får vi prioritera bort kanske då det där med att kunna fälla upp. Ja, precis. Där vid huvudstaden. Men hittills har inte vi använt det. Nej, det har vi inte faktiskt. Så det är inga större problem. Tittar man på badrummet då så tycker jag det är faktiskt väldigt praktiskt användbart så. Man får fälla ner handfatet så, men det tycker inte jag var något problem. Men jag kan ju säga så här att det är ganska högt. Alltså jag tror inte man ska vara jättekort i den här bilen för toasitsen är ganska hög så vi är ju inte jättekorta men inte jättelånga heller, men är man typ 1,60 i den här bilen så tror jag nästan man dinglar med fötterna i luften på när man sitter på toaletten som inte kanske är jättemysigt. Nej, så, men det märker man ju också vid sängen, den är ganska hög. Ja. Och likaså, det märkte vi också, alltså själva bänken där vid spisen och handfatet och sånt där är också högre än vad det brukar vara. Ja, jag vet inte hur mycket högre. Vi får väl åka hem och mäta köket hemma som en standard och jämföra. Men man upplever det så i alla fall. Och högt till överskåpen också. Det är många USB-uttag i den här. Ja, det är positivt. Ja. Det är bra. Mycket laddmöjligheter och elektronik så som jag saknade i vår tidigare bil. Vi var också oroliga över lastutrymmet, men vi har ju faktiskt nu maxat utrymmet. Alltså vi kommer aldrig ha mer än vad vi har nu, för nu har vi 2 golfbaggar, 2 golfvagnar, grill och så vidare. Så att mer än så här kommer vi inte att ha och det räcker precis för oss nu. Så att det är positivt. Tittar man på det som inte är lika positivt då, det är ju att om man tittar på duschen som är ju bra, alltså själva duschutrymmet är bra, men det är problem när man ska tömma ur duschen, eller vad heter det? Avloppet i duschen helt enkelt, som inte fungerar bra. När vi hade en behållare här under gråvattenutloppet, gråvattentömningen, då rinner det ut jättebra duschen. Men som ni ser på filmen vi lägger här in här nu så
Kör man den stängd så rinner det knappt ut överhuvudtaget. Och det här är ett problem som jag vet många Finnet-ägare har varit med om också. Så jag hoppas att man kommer att göra någonting åt. Och när vi ändå är inne på gråvattnet då så kan vi titta här på panelen som vi trodde var trasig på våran. För att färskvattenmätaren fungerar bra. Den indikerar 25, 50, 75 och 100% och så. Men gråvattenmätaren, den indikerar ingenting i våran bil så att vi trodde den var trasig. Sen träffade vi en trevlig, jag finner inte ägare som cyklade förbi oss och pratade med oss och jag pratade om det här och han sa nej men den indikerar 0 eller 100. Och det verkar ju väldigt, väldigt märkligt för att hela grejen med att ha nivåmätare på vattentankar och gråvattentankar det är att kunna veta hur långt man har kvar innan man behöver tömma. Så det vet jag inte om det är ett problem på våran bara eller om det är på alla. Men han sa att det var det på sin också och det är väl någonting man får ta upp på garantin. Ja just det, det är också 2 gråvattenmätare på panelen. Vilket jag inte förstår vad det fyller för syfte. Om panelen kanske är en standardpanel som används på bilar med 2 gråvattentankar. Om det finns nu de som har det vet jag inte. Men det är i alla fall 2 gråvattentankar på panelen och ingen visar någon nivå överhuvudtaget på våran bil i alla fall. Sen om man ska också vara petig så har vi haft lite fler små problem. Man vill ju aldrig ha fukt eller vatten i bilen och jag tycker att det är väldigt slarvig tätning i badrummet. Det är silikontätningar i badrummet och särskilt runt toaletten så glipar det här så det är någonting vi också kommer att ta upp. Vi hade läckage i sovrumsfönstret eller vid sängen så att när vi åkte och det regnade mycket så var det alldeles blött inne där. Måste vi också ta upp. Sen om man ska också vara petig så har vi haft lite fler små problem. Man vill ju aldrig ha fukt eller vatten i bilen och jag tycker att det är väldigt slarvig tätning i badrummet. Det är silikontätningar i badrummet och särskilt runt toaletten så glipar det här så det är någonting vi också kommer att ta upp. Vi hade läckage i sovrumsfönstret eller vid sängen så att när vi åkte och det regnade mycket så var det alldeles blött inne där. Måste vi också ta upp. Men vad ska vi säga mer? I stort så känns det bra. Alltså vi har ju downsizat från en större bil men det känns ju nästan rymligare i den här. Ja det gör det, helt klart. Jag är så supernöjd. Ja, precis. Så vi får utvärdera mer senare när vi har kört ännu lite mer. Så från nu till nästa film så ha det gott. Så ses vi.